my judgment's known to fail. Once built a steamboat in a meadow, cause I'd forgotten how to say. Så, är vi ute på sjön här. Klockan är kvart i sex. Sju. Ska lasta ut våra saker. Fin solnedgång här. Soluppgång, jag vet inte. Soluppgång här. Ska vi sätta ut sakerna. Går det bra? Det går bra. Tjock is. Än så länge. Jävla mycket. Där är vi igenom. Fyfröna. Stor? Nej. Nej. Lite jävel. Du tog den. Nej. Ja, han också. Inte tack. Två kanske? Fan. Mycket. Ja. Pigga som fan. Ge dig. Ah, ja. Så. Fet utav helvete i alla fall. Nice. Nu kommer järgreppet. Han går. Liten. Jag spottat. Gör det? Ah! Helvete! Var ju inte bra! Nej! Go for it! Ja, krokarna. Litet eller? Ja, 10 liter eller något. Nej. Det känns ju. Hallå. Något bättre kanske. Jag är inte van vid dina spö. Nej, de är heter det? Styva. Jag tror du väger över 3 i alla fall. Ja, det är gött. Härligt. Jag skulle säga att du inte har solglasögon på mig. Den kan vara ganska stor den där. Den är över 5. Men... Härligt. Ja, men det är bra. Och den är större vet jag inte. Det var jävligt svårt att se. Men är detta? Rullen ser på. Asså? Har linan lagt den fel eller? Jo då. Ser du det här? Jo då, för fan. Har du en eller 2 krokar? 2. Det är då. Det är denna, precis. Nästa 5 kilo. 93 centimeter. 93. Fjärde fället, andra fisken upp. Ska vi ta filen. Igen. Igen. Åh, det var fint tecknad. Svansarna var lite trasig. Ja, så då. Ingen... Jag har med den där borta. Om jag. Den är hal som en ål. Om jag gör så här. Så. Ja. Snyggt. Får du ta nästa fisk? Ja, tack. Oj! Det såg fin ut. Ja. Det här är helt okej tror jag.
En minut efter, nej, typ 10 sekunder efter du släpper tillbaka den här fisken så blir det fel på detta spöet. Ja, inte jätte, tror jag inte. Spöet lurar den, tror jag. Lite. Ja, fast den var ju inte, det är inte 3. Nej, det tar den 3 då. Det tror jag. Jag tog inte den 10, men... Nej. Jag menar, det är inte mini-mini. Nej. Ingen mini-mini. Det är ingen mini-mini. Nej, jag vet inte. Den är helt okej. Är du glad nu? Jag kan inte springa mer. Är det största fisken? Jag är glad. Är det största fisken i år för dig? Kan du? Då är den inte... Ja, då är den 7,2. Ja, men det är inte år. Nej, just fan, det var förra året. Ja. Jag tror den väger över 6. Hur stor är det? Över 5,9. Kanske. Jag har 2 krokar också, så du får ju se så du inte får någon i handen. Fan, vad håller på konstigt. Jag såg huvudet där, hur såg den stor ut? Ja. Det är inte större än din, tror jag inte. Va? Jag tror inte det. Kanske förresten. Fan, det är nog... Oh, det är kanske förresten. Vad fan ligger... Jag har inte doppat hela jävla... Ska du offra din hand? Åh, vad skönt! Kroka jag sitter i. Åh, hela kroken sitter i isen nu. Jaha. Blir det operation? Nej. Alltså, det var ju fan... Var ju liten och tjock. Ja då. Åh, vad kul att få upp den. Ja, det var det. Fin gädda. Ja, det var fin gädda. Den här är tredje gädda för dagen. Mm. Vägde 4,6. 4,6. Och jag vet inte hur lång den var. Men meter kanske, kan nej, jag tänka mig. Ja, fast 90 typ. Ja. Okej, igen. Ingen lagklocka att fatta nu heller, vi har inte med. Vi vill hålla den i luften. Alltså det är så himla slämmiga, det är det som är problemet. Ska vi typ... Ska jag ta med avklocka till nästa gång, så vi hinner det. Så! Så! Gött! Släpp i den där fisken också. Coolt. Smäller i fisken ganska mycket då. Kan du få grilla bacon? Och då smäller på. Baconfället. Hur är det? Ingen avklock som att den är heller. Du är för dålig på det. Men vi lata. Vi kör med handstyrka. Håll uppe dem. Så. Det kan ju inte skada sig inte man gör så. Nej. Man kommer ju ner i vattnet direkt. Så. Så att vi grillade bacon innan du fällde. Yes. Nu ska vi fortsätta grilla bacon på ett nytt tranga kök. Baconfället, nu ska vi se om vi kan få till baconfället, nu ska grilla Claes om. Baconfället 2. Baconfället 2. Baconfället igen, baconfället! Oh. Baconfället där ute! Baconfället! Fan, vad stor det är! Ska du bli som att äta dem, vi är precis klara! Ja! Jävlar. Är liten va? Ja. Baconfället! Baconfäll. Jag ska alltid ha bacon stick på när du fäller det. Ja. Så, det går du klappa i den. Säger vi, 3 kilo. 3 kilo säger vi, kanske. Tjock mag. Och var den blöder på magen. Ja, så var det. Hur kan du kunna göra det? Det sa att du inte gäller den någonting. Nej, jag sa att det är väldigt ytligt. Det var inte farligt som det ser ut. Nej, jag tror inte det är farligt. Den där jag blev. Det märker vi. Lite. Nej, det gör du inte. Nej, men det var stickan stick. Ja, men. Det är pigg i alla fall. Ja. Jag tackar iväg. Gör det. Jävlar den va? Jo då. Något litet eller? Litet? Ja, inget jätte. Åh, fisk. Den mina svören tappar inte några fiskar på. Ja, det känns ju häftigt, okej. Jag tycker det ser inte ut. Det är inte ut av mini. Nej, kanske 4, 5, 6, 7. Nej. Det är bara super långt. Oj. Kanske. Ja. Ja, vad svårt.
Det är svårt, han följer med bara upp såhär. Och så har jag märkt att de sjuorna gör. Ofta, alltså de 6, 7, 8 år har följt med ett tag. Ja. Sen vid håret på dem dra. Han bara följer med hela tiden. Åh oh, jävlar i! Nej. Jo! Hyfsat. Så det var inte längden, men det var magen. Ja, jag såg det. Åh oh, nej, han har snurrat sig. Åh oh, jävlar, han har snurrat sig. Såg man bara så snurrar vi den. Vad fan har han gjort? Vad har han gjort? Va? Åh fan. Vad? Va? Kolla då! Det är 3 varv, 4 varv, 5 varv, 6 varv, 7 varv. Va? Du har han här. Vad fan? 8 varv. Ja, nu sprattar han. Ja. 9 varv. Så, då fisken landar avkrokad och mätt och vägd och jag vet inte hur det är möjligt. 100? Fått lite öl också. Nej, 100 centimeter, exakt! Om man klämde ihop 400 där var. Ja. Och 5,8. Riktigt fet var han. Den är fet, men jag vet, den vägde inte så mycket. Nej. Jag tror det var en luftmag här. Kan vara så. Ja, han åker ner i hålet. Men den vägde, ja. Det var lite mer än. Men nu hände vi avkrokssmärtan. Ja. Ja. Och inte ett fäll hade vi haft på typ 3 timmar. Sen kommer den där. Visa upp magen någon gång bara. Andra hållet. Så. Sjukt vilken mage. Så gör man. Grattis. Det är fint. Den där fisken fick avsluta dagen. Om du vill se mer av oss, glöm inte att trycka på prenumerera. Snart kommer det komma upp väldigt många filmer som är riktigt bra allihopa. Och om du vill följa oss lite mer så gilla oss på Facebook. En film som du kanske har missat är när det är en som heter Filip, drar en gädda på 10,14 i exakt samma sjö som vi fiskar i den här gången. Tack för mig, hej!